Välkomna tillbaka till kanalen. Vi är på ett nytt ställe idag. Vad kallas det här stället? Loonward. Loonward. Som Woodward fast ladan Loon. Loonward. Yeah. Det är jag, det är Lukas Sköld. Det är Johanna Ida Linné Lundander, girlfriend. Och Emil Levis. Jag har faktiskt aldrig varit här. Det här är typ 25 minuter från mitt barndomshem. Så det är ganska sjukt. Det finns vertvägg, typ någon liten boxhoppsyta. Vändvägg där borta. Liten spine, men jag har hört man måste köra den på den här sidan. För att annars slår man huvudet i taket. Och det gör vi inte idag. Så ja, medan vi värmer upp här lite och känner på parken så var jag i skatehallen i Skövde för några dagar sedan. Här kommer några klipp därifrån. Klippen från skatehallen var nice. Men nu har vi lyckats värma upp lite här i parken. Och grabbarna, blir någon line eller? Okej, okay, Lukas droppar in. Emil kommer. Åh, kolla det här då. Yeah. Yo. Wee. Yeah. Vad tror du om det där då? Self-körn? Ja! Self-körn! Ja men nice, då ska väl jag också köra en line. Alles klar. Ska jag göra det? Ah, yeah, we made it together, yes. Very nice. Jag hade lite problem med det här i warm-upen här när ni var och tittade i skatehallen när jag stod med. Ja, du blev där också? Nej. Nej. Jag hade problem här medan de tittade i skatehallen. Ah. Det här är typ Inception. Så jag ska visa först. Ja. Ah. Cameraman, kan du stå där nere? Vi kör från den här sidan och så landar vi 40 och hoppar till andra sidan så 40 går bort. Cameraman, you ready? Yes. Fotsylt piska. Alltså jag tänkte att fotsylt, det är ganska ironiskt för det betyder att man mosar sin fot till sylt. Man ställer foten i. Ja, det är man jämnar foten. Ja. Framhållet. Lukas has very big brain. Humongous brain. One footer! Ha!
Tack för en bra filmningsats. Ja, okej. Almost left me hanging. Bra shred. Bra shreddat. Ja, det sa. Ja, men det var kul att testa på den här parken. Tack alla som tunar in. Vi ses när vi ses.